Hej, dag 50, projekt 100. Jag har genomfört hälften av mitt projekt. Grattis till mig. Idag är det fredag, helg. Och det är ju rätt behagligt. Det är en fin temperatur utanför också här i Köpenhamn. Idag skulle jag tala helt kort om vad jag har på mig när jag är i träningscentret eller när jag är ute och springer. Jag har rotat ihop en hel hög här framför mig av träningskläder. Jag ska se om jag kan få ordning på det. När jag tränar så gillar jag att kläderna ska sitta till. Jag är ju en löpartyp kan man väl kalla det. Jag springer ganska mycket. 9 km-runder ett par gånger i veckan. Ibland en gång i veckan, ibland inte alls. Så är det. Men i alla fall har jag sprungit 3 maratons. Jag har några medaljer här som jag är lite stolt över. Copenhagen Marathon 2000 som man säger i Sverige. 2007 och 2008. Jag springer maraton på cirka 3 timmar och 36-39 minuter. Nej, gör det. Jag springer 9 km på cirka 40 minuter. Men i alla fall, jag hade problem med träningsläder tidigare för att jag tyckte det var alldeles för mycket logos på, meningslösa sömmar. Allt för baggy. Jag vill att det ska vara strömlinjeformat, behagligt, enkelt och får gärna se lite slitet ut. Vad har jag på mig då? Jo, det jag använder mest det är ju sådana här, på byxfronten så har jag sådana här cykelbyxaktiga saker. Jättestretch är det i dem, otroligt behagliga. Midjan är ju helt uppe här och avslappnad och så rullar jag ner den så det igen blir lite balett backstage-aktigt. Och att de går ner vid knät gillar jag också, så påminner mig lite om slutet på 1700-talet. Lite lustigt kanske på träningscenter, men det gillar jag i alla fall. Om det är lite för varmt för de där långa byxorna så har jag min korta version. Det ser ut så här. Baksidan och framsidan ser ut så här. Luftiga, lätta. Känns som att man inte har någonting på sig närmast. Slits i sidan som gör att man kan röra sig otroligt lätt. Skönt att springa innan det är varmt. Under de där träningsbyxorna så har jag alltid stabila underkläder. De syr jag såklart själv också. Här har jag den vita versionen jag visade häromdagen. De grå, lite tunnare, som jag kan ha till vardags. I träningscentret så vill jag ha något som är otroligt stabilt. De har ju en söm här nere i grensömmen som går här upp. Och det gör ju att det ger ett gott, vad ska jag kalla det, lyft och håller kroppen på plats. Bra att ha under och det ger så kraftig görsel så de kan man ju tvätta i 100 år utan att det händer något med dem. Praktiskt. På överkroppen så gillar jag att variera mig lite. Jag har här som en mesh t-shirt. En längre version men ändå med korta ärmar. Små ärmgap så man kan röra sig behagligt. Även om det är ett rått avklippt look så har jag alltid dubbelt tyg i nacken. För jag vill att det ska sitta stabilt i ryggen och så kan det så drapera sig fram. Men stabilitet är ett plusord för mig i träningscentret. Hvis jag inte vill ha det där svarta långa så har jag mitt mer fame Flashdance-look kan man väl säga. Det är grå, lite kortare version, lös i midjan. Det kan se ett litet ärmgap här också. De har 2 trycklås här uppe i skuldersömmen. Det gör skuldersömmen lite stabilare men det är också att man kan hänga på ett tyg här framme så att ja, så man är klar till att gå ut på klubb eller ja, sena nattimmar. Blir lite mer designat på det sättet. Långärmad version av
den träningsstilen med fortfarande litet armgap. Hackat ner fram med en sax så det är rå kanter som så rullar sig ganska så fint här så man får en fin V-hals. Längst ner så är det sytt med en söm så att den vill inte gå upp längre ner. Dubbelt tyg i nacken igen för att få stabilitet. Bra stretch i det, håller form på kroppen kan man väl också säga. Gymnastikskor har jag på, stabila, för jag springer så mycket. Så kom vi till de famösa strumporna, jag syr mina egna strumpor. I början var det att projekt 100 var att jag ska gå endast i kläder jag sytt själv, utom strumpor och skor. Så var det ju någon smart vän som jag hade, eller irriterande smart vän, som sa varför syr du inte strumporna också? Hur syr man strumpor, tänkte jag då. Ja, men så tittade jag på strumporna, vad de hade för form och så kom jag ju fram med sådana här elastiska bomull, lycra version av strumpor. Det här är viskos, polyester lycra, som ger en lite tunnare feeling på luftiga och lätta, man kan nästan se igenom den. Håller väldigt bra, jag har sprungit i de här också när jag ska ha svarta träningskläder. Skaver inte alls. När man inte vill ha den här svarta look så har jag ju mitt vita look. Så det här är lite kraftigare än de andra. Stabilt och hållbart. Vikt ner kant för ovan här med en liten däcksöm. Inte för strama, jag gillar inte när det ska vara stramt, det ska inte strama blodet, det ska få lov att flyta fritt. Sprungit av massa, verkligen många mil i de här och de är inte till att slita upp. Om man inte vill ha det här strama look på, man vill vara lite mer casual, så har vi arbetat på, min elev Martin och jag, vi har utvecklat en casual byxa som för mig som är lite äldre påminner mig otroligt mycket om Footloose och allt det där. För Martin så påminner det säkert om något helt annat såklart. Och de ser ut så här och då har vi gått efter en stabil look som samtidigt är lite wasted som vi brukar kalla det. Alltså, det ser ut som man har använt det mycket. Vilket man också har. Men det är ändå inte trasigt som sådan. Sömmarna är synliga. Det ser ut som de börjar gå upp. Det gör de inte. De är otroligt stabila. Tillskärningen är intressant också för att här i sidan så kan man se att det är ingen sidsöm är. Det är hackat ner i en båge. Här ner och så är det sytt en fickpåse i den bågen och då får man den här stretchy, mjuka, runda stilen på det. Bak så ser fickorna ut så, eller i en ficka är det bak på. Och ja, när man köper de här eller man får dem, eller får en present kanske. Om man har tur så är de redan tvättade och torktumlade så det kommer inga hemliga överraskningar på dem där. Gläder mig till att börja använda de här också. Ja, första halvdelen av mitt projekt 100 är överstökat. Jag hoppas du vill följa med mig i de resterande dagarna av projekt 100. Imorgon är det dag 51, lördag. Vi ses där. Ha en trevlig fredagkväll.